Då står jag här tillsammans med Maria Augustin Bergström. Välkommen till Dagenhörnan av studion här. Tack. Superkul att få träffa dig och se dig live. Jag har inte gjort det innan faktiskt. Nej, jättekul. Mm. Ganska nybakad teolog är du. Tidigare pastor, musiker sedan länge. Pingstvän sedan urminnes tider. Absolut. Ja. Så jag har så många frågor till dig. Jag tänker att då är du superutblick både över pingströrelsen och kanske lite teologin i kristenheten och sådär. Och jag tänker på det här med pingströrelsen då. Du som har varit med så länge och sett så mycket. Har rörelsen förändrats något under åren? Jag har inte lika långt perspektiv som du har. Ja, men det, och jag har ju egentligen inte jättelångt perspektiv heller. Jag tänker att det finns så många andra människor som har varit med ytterligare så många år mer än jag. Men... Ja. I min värld så kanske jag ser en förändring i att det var kanske något av större enkelhet när jag var med som tonåring och i 20-tal åren och där när jag hängde där ganska mycket. Och det var liksom frågor som kunde debatteras. Nästan jag var uppe och gav min åsikt i någon fråga, kommer jag ihåg, som brände till i mig och fick utrymme att göra det. På Nyhemsveckan kanske? Eller? Ja. Mm. På speciella sådana seminarier där man liksom öppnade upp för alla att kunna diskutera. Mm. Och det var ju jättespännande. Det tror jag inte i det forumet finns på samma sätt idag. Nej. Det är en sak kanske man kan säga. Mm. Hur diskuterar man teologi i pingströrelsen idag? Ja, det är ju en jättebra fråga. Det finns ju ett jättebra teologiskt nätverk som jobbar med frågor. Som också har kommit ut med en del skrifter som har varit väldigt bra, väldigt, väldigt läsvärda och genomtänkta tycker jag. Sen exakt hur man jobbar med teologi i det här jättestora forumet som Nyhetsveckan kan höra det till. Då, där tror jag inte riktigt att det finns det utrymmet idag. Utan det processas nog i de här lokala grupperna som träffas regelbundet och där man tar in och diskuterar frågor av olika slag. Så att det sker på ett annat sätt idag, men det sker absolut. Mm. Och Nyhemsveckans möten är kanske har lite andra syften idag. Så kan man tänka sig också att det ska vara mer för inspiration, kanske uppbyggelse och lite sådär, snarare än debatt. Ja, men precis. Ja, att man, och att man på något sätt gemensamt får mötas och vara inför Herren och liksom känna den här härliga känslan av väldigt många människor som man idag ju längtar jättemycket efter de här månaderna och åren av pandemi. Och du som är musiker, det är väldigt bra lovsång. Mm. Det måste man ändå säga de här dagarna nu när jag har tittat. Just fina gnister med team. Ja, och det är fantastiskt tycker jag också att man blandar in lite olika åldrar och hela det är fantastiskt. Så att jag håller med, det är jättebra. Mm. Ja. Ja, men du har ju, nu glömde jag säga att du är dessutom civilingenjör i botten. Ja. Förutom att vara duktig musiker, just färdig teolog. Mm. Ja, det är en väldigt spännande kombination alltihopa det här. Så du jobbar deltid som civilingenjör också med att undervisa. Ja, precis. Jag jobbar på Linköpings universitet där och undervisar innovation och kreativitet kan man säga. Jag tycker inte att det ligger så långt ifrån varandra eftersom musikskapandet handlar också om att liksom hitta nya vägar framåt. Och det är det jag lär ut till mina studenter också. Hur ska man hitta nya produkter och hitta på så att det blir patent och liksom kommer ut nya produkter på marknaden. Så att jag tycker ändå det ligger rätt nära varandra ändå faktiskt. Men du, att välja, och nu vill inte jag säga något specifikt om din ålder, det ska man inte göra, framförallt inte om kvinnors ålder. Men jag tänker att du ändå har studerat teologi i en lite senare del av livet. Hur kom det sig att du började göra det? Ja, men egentligen var det så att jag hade en kallelse, ganska, liksom, som jag upplevde tydlig kallelse till tjänst när jag var yngre. Och var en period i en församling och olika skäl så fortsatte jag inte där. Mm. Och stängde på ett sätt den dörren. Sen så kom Gud och knackade på igen och sa, det är läge igen Maria. Vilket var en ganska stor kamp för mig då. Och jag jobbade som pastor i 3 år och då upplevde jag väldigt tydligt att jag vill undervisa. Alltså ur Bibeln och predika. Och framförallt, alltså kanske ännu djupare gärna bibelstudium och så. Och då kände jag, ska jag kunna göra det så måste jag gräva själv först. Så det var egentligen min stora liksom incitament till att börja på ALT då. Som jag precis har gått ut. Vilket är en fantastisk utbildning, måste jag säga. Ja, otroligt bra för ALT. Som ju är en samordnad utbildning för mellan flera frikyrkliga samfund. Ja, precis. Det är ju både svensk
Evangeliska Alliansmissionen och Pingst och Evangeliska Frikyrkan som har sina pastorer som utbildas där. Mm. Och det är ju härligt, för man får ju en breddad blick även där på de olika samfunden. Så det är väldigt bra. Man får nöta lite mot varandra så också. Mm. Precis, och vissa frågor blir ju lite så här hetare än andra såklart. Men det är, jag tycker det är väldigt positivt. Ja, något nyttigt är det. Mm. Det finns ju en fråga, en samhällsfråga kan vi väl ändå kalla det. Och också väldigt, väldigt viktig och relevant för kristenheten. Mm. Som har drabbat dig, tror jag. Så tror jag du uttryckte vid något tillfälle. Och det är ju konvertitfrågan. Alltså kristna konvertiter här i Sverige som söker uppehållstillstånd i många fall. I många fall får avslag och ganska rättsosäkra processer. Mm. Berätta, varför har du blivit så engagerad i den frågan? Ja, alltså jag kom egentligen från ett läge där jag... det är klart att jag alltid har haft ett hjärta för människor i nöd, det vill jag nog säga. Mm. Så. Men jag hade inte liksom specifikt gått mot liksom flyktingar på det sättet. Men när jag jobbade som pastor i Pingstkyrkan Linköping så började det droppa in människor som kom från Afghanistan och ville bli frälsta. Knackade på bokstavligt talat och sa, ja, här kan jag få veta mer om Jesus. Kan du visa mig vem han är? Och jag mötte många av dem där och hade undervisning och dopsamtal med dem. Och efter ett tag så började jag höra liksom från dem och från andra att de inte blev trodda i sin kristna tro från Migrationsverket. Och det... Vi hade ju sett deras liksom utveckling och förstod efter ett tag då att för just afghaner så kan en konvertering vara asylskäl. Det var ingenting de förstod i början alls, eller vi så. Men det växte ju fram en förståelse. Och sen började man nätverka med andra från andra församlingar och började förstå att situationen var väldigt likartad. Och det dök upp mediafall där man beskrev en specifik situation som man inte kunde förstå hur den kunde hanteras av myndigheterna. Mm. Och efter ett tag så började jag känna att de kan ju aldrig någonsin gå ut offentligt och kommentera enskilda fall. Det får man inte göra som myndighet. Nej. Alltså spelar de här enskilda ingen roll. Vi måste titta, finns det en systematik? Mm. Och där började den frågan liksom gro i mig, kan man säga. Och du har varit med och skapat en hel rapport, en hel liksom, studie kring det här. Mm. Och vi kommer säkert få möjlighet att kanske återkomma till det vid andra tillfällen med dig. Det finns så mycket att säga, men tiden rinner ut. Så jag får säga tack för att du var med mig i just den här hörnan. Och så ses vi på andra hörnan. Så lämnar jag tillbaka till Anna-Karin helt enkelt.